Så den här halvpipen här. Ja. Och så kör runt hit. Ja. Dit bort. Och sen oj. Ja, längre så här backar vi inte. Okej. Nu går vi ut. Nej, det är bara det. Så viktigt också att påpeka just att det är symboliken i smycke och själva sången som handlar om kärleken, om armbandet som kvinna i den fråga ska få sin älskade och valde just ett så otroligt både ovanligt och exklusivt smycke till sin uppträdande just på grund av att den gör allting till väldigt mycket mera, vad ska jag säga, väldigt mycket mera äkta i hennes framträdande och den kärlekssång som hon vill berätta. De är sagoberättelse nästan och får vara en del av den sagoberättelse som skapades som designer var för mig mycket roligt och det kändes att jag var en del av ett mycket större sammanhang än man brukar vara som designer på sin kammare och skapa. För det var ju det man gör sen hos om någon annat och förs vidare. Och det är så jag vill alltid att det ska vara, att det man gör ska på något sätt bli en del av någonting annat och sen en del av någonting annat. Och på det sättet så känns det att det man gör är väldigt meningsfullt. Ja, det är en miljon eller mer än en miljon. Du vill köra och sjunga här också, va? Ja. Så.
Spring, Stare, spring! Det är solen, jag ser det. The sun is the king, the queen. Fantastisk syn att se på. De stardaste, både klänning och armband och allting är så snyggt och avresa. Det är den här, när du skär ner, då får jag den här kanten här, ser du? Den här kanten. Är ni redo?